Som medarbetare på AJ Produkter är du med och bidrar till vår vision. Innovativa arbetsmiljöer för alla. Innan våra produkter når kunden och vår vision kan uppfyllas krävs en hel del arbete. Vår process börjar med vårt sortiment. AJ utvecklar flera produkter i egen regi. Det innebär att vi har kontroll från idé till färdig produkt. Produkter tas fram i nära samarbete mellan designers, produktutvecklare, produktchefer, kollegor från inköp samt kvalitet och miljö. Tillverkningen sker antingen hos underleverantör eller i någon av AJs egna fabriker. På AJ Furniture Factory i Polen sker produktion av träbaserade produkter för användning i bland annat kontors-, skol- och verkstadsmiljöer. På AJ Metall Design i Slovakien sker produktion av metallbaserade produkter, såsom förvaringsskåp, skolskåp, pall och hylster. Vi köper även in produkter från externa leverantörer. Inköpsavdelningen förhandlar fram avtal och säkerställer att vi köper in på ett hållbart och kostnadseffektivt sätt. På nya produkter genomförs kvalitetskontroller som säkerställer att vi uppfyller våra och kundernas högt ställda krav. Innan produkten lanseras tar vi fram produktfakta. Product Information Management skapar artiklar för varje ny produkt och dokumenterar i PIM-systemet, som är vårt system för produktinformation. Våra produktkommunikatörer skapar produkttexter och utbildar även säljarna om de nya produkterna. När en produkt är godkänd fotograferas den i vår egen fotostudio och därefter är den klar för att tas in i vårt sortiment. AJ har en central lagerlösning i Halmstad, Sverige, som supporterar alla våra marknader med snabba leveranser. Här plockar och packar lagerarbetarna allt gods som skickas vidare ut till våra kunder. Majoriteten av alla produkter som vi säljer passerar vårt centrallager. Supply-avdelningen sköter varuförsörjning och säkerställer att vi har rätt produkter i rätt tid på lagret. Marknad och e-handel marknadsför och säljer våra produkter och tjänster genom att planera, skapa, placera och utvärdera innehåll i alla kontaktytor där vi möter kunden. Marknadsarbete börjar med planning. Utifrån insikter beslutar, planerar och kommunicerar teamet övergripande marknadsplaner för koncernen på global nivå. Utifrån plannings marknadsföringsplan skapar och producerar vårt kreativa team innehåll och kommunikation till våra interna och externa mediekanaler. Det färdiga innehållet tas till marknaden genom digitala kanaler och e-handel. E-commerce ser till att driva relevant trafik till våra säljkanaler genom effektiv mediaplacering och digitala verktyg. AJ-katalogen har en central roll i vår marknadsföring. Produktionen är ett komplext hantverk och skapas och produceras därför in-house av print. Teamet tar fram alla trycksaker till våra kunder. På AJ vill vi göra det enkelt för kunden. Via vår e-handel kan våra kunder ta del av över 15 000 produkter och handla var som helst, när som helst. För de som önskar extra hjälp med sin order finns våra kollegor på Inbound som ger kunden personlig service genom telefon, mail och chatt. Oavsett om vår kund ska inreda kontoret, verkstaden, skolsalen, offentliga miljöer eller ett helt lager är det många beslut som ska fattas. Våra kunder kan därför på de allra flesta marknader få hjälp att ta fram en optimal lösning av ett dedikerat team experter. AJ vill vara nära kunderna och har därför säljkontor i flera länder. Våra kunder finns i stora delar av Europa. Den största marknaden är Norden, följt av Baltikum, Mellaneuropa samt Brittiska öarna. På AJs huvudkontor i Sverige har vi de centrala supportfunktionerna IT, HR och ekonomi som arbetar med hela koncernen och bidrar med sina kompetenser för att driva verksamheten framåt. Hos oss finns många roller. Alla nämns inte här. Men oavsett vad du arbetar med bidrar du till AJ-produkters utveckling. Detta är AJ.